Fast det är en annan korssnubbe som är såhär hjälpare. Nej, jag har fotat vackert. Det är den Mohammed. Nej, för helvete roligt. När vi satt och Jag tror Kim vill ha en kvinna. Sluta. Faktiskt, jag tror det. Hon är ju bi. Så... Ja. Jag börjar asgarva när jag sitter med typ nervös och sitter i stora samlingar. Har du min son? Ja. Mind to the camera. Va? Jag är så ensam. Måste göra det så. Ja, men i alla fall, det satt en jävla aula. Kan du ska filma det? Nej, jag får filma honom. Men vad fan? Ja, men kolla, jag har Min son! Mind to the camera. Vad fan är det? Nej, men låt han vara. Han är lite blyg. Det här är min son. Aha. Okej. Och så menar jag bara Janne Svensson, Stefan och... Harry Stefan Blyg. Här är allt. Jag ser på nätet, men jag sa det. Ja, Då jävlar. och jag håller på att dö av det här.